Nu presenteras eSIM 320 i en 4G-kompatibel version. Om du frågar mig så är det absolut på tiden att vi äntligen har en lösning för att kunna migrera från 2G och 3G-nätarna som ju håller på att stängas ner. eSIM 320, det är en perfekt produkt för dig som vill kunna öppna till exempel en bom eller en grind till ett område och ge användare behörighet att göra det här via till exempel en app eller en ringlista där man kan identifiera behöriga användare med hjälp av mobilnummer. eSIM 320 kan monteras i vanlig elkapsling eller på din skena tack vare att den har ett inbyggt fäste på baksidan av enheten. Den har en anslutning för antennen uppåt. Den kan då programmeras via USB-kontakten som sitter på ovansidan, och på undersidan så finns det anslutning för strömmatning, reläer och ingångar i enheten. Den har en rad olika funktioner som schemaläggning och behörighet på olika utgångar, så den är en välbeprövad teknisk lösning. Det enda som skiljer den här versionen från 2G och 3G-versionerna är att den använder 4G-teknik för anslutning. Och 4G-tekniken, den är ju viktig när man behöver framtidssäkra sina system. 4G kommer att vara en del av mobilnäten i åtminstone 10 år till, vilket kanske får ses som den troliga tekniska livslängden för den här typen av lösning. Det här är en komplett och kraftfull lösning för dig som vill kunna öppna bommar och grindar på distans och ge access till olika områden. Det här är någonting som har visat sig extra viktigt under till exempel covid, att det är bra att kunna ge möjlighet till öppna områden på distans. Den här produkten ersätter rakt av, skulle jag säga, de 2G och 3G-versioner av eSIM 320, eSIM 120 och eSIM 110 som finns ute på marknaden. Om du vill ha mer information om just eSIM 320 så besök vår hemsida. Där kan du också chatta med vår kundtjänst. Adressen är www.induo.com. Om du hellre vill slå oss en signal så ring oss på 08 659 4300, så hjälper vi dig med dina frågor eller dina beställningar där. Hoppas du tyckte att den här videon var informativ. Om du vill ha djupare information om eSIM 320 så finns det andra videos om bland annat konfiguration som fortfarande är bra att titta på. Men prenumerera gärna på vår kanal så kan du få mer information om eSIM 320 och andra nyheter som kommer i framtiden. Tack och hej!